den kameran. I de västra delarna här bakom den här kameran så ligger ett nedbörsområde. Ser vi på Sverigekartan, soligt och vackert väder. Främst i södra delen av Norrland och i de västra delarna av Sverige. Ursäkta, det här är jättesvårt med en kamera som står mitt framför. Temperaturen håller sig nog stort sett oförändrat i de dagarna som kommer. Tack tillbaka. Hörru du Tone, tror du att du är ensam om att råka ut för såna här pinsamheter? Nej, det händer nog relativt ofta. Vi försöker att samla det upp på ett band här, så det ligger nog lagrat. Ah, finns det på band? Mm-hmm. Det ser du.